kunde konkurrera med trummor och elgitarr. Men alltså, John Holmes två första plattor, det är ju, tycker jag, de två bästa svenska plattorna någonsin. De har betytt så otroligt mycket. Ah. Det var de mycket som fick mig att börja skriva sånt till hans sätt. Och, okay. Och det och Lundell, studioplattor. Ah.